Jag stepp så. Jag håller cave nu. Ja, det är så tråkigt. Ja, det är så roligt. Ja, det är så roligt! Det är så jävla roligt! Fy fan vad kul det här spelet är! Jag flashar han, akta dig! Det är så roligt! Det, ja, men det här är den sjukaste ace jag gjort! Det är den sjukaste ace! Ja, det här är faktiskt den sjukaste ace jag gjort. Kom igen, ställa, ställa. Det är sjukt hårt alltså, det är en som också är jinx, men kör. Ja, fasiken. Ja, så det är ju en echo för visst, men. Så är det lugnt för att han är en jinx. Kör du, jag smokar orange. Så får du. Nej, kanske inte bo. Sorry. Alltså, det... Det var ändå ett moment som redan har förstört. Det där nere. En gick på site som var main. Oh, double doors. Han var control va? Eller här? 15. Ja, det är bra. Han bakom. Bossen. Den fastnade. Save va. Han var gandalf. Kolla här. Åh, det är bra. Det var han som kastade mollin, va? Tror det. Då borde han varit lång, va? Ja. Oj, alltså det är så bra. Han är CT. Asså. Den är sjuk. Den var sjuk alltså. Han var där. Gå där. Eller ja, inte helt. Simpel. Ja, alltså, jag simpel av den. Jag simpel av den. Jag simpel av den. Oh, oh, vi har en till superviktig, superfint klurk! Bakifrån. Snyggt, han är där. Hit balling. En sight och en back sight. Nej, sight och han. Ja, det är bara att planta. Du löser detta. Fejkplant. Jävlar! Åh, så bra ni gör det! Mid, kort då. Nära sight. Ja, han går långt med AV. Långt med AV. Nej! AV för lång sista.
det är bra. Och en kyrka. Sista kyrka. Nu är jag då. Fick en... Du kanske kan spela på att de inte har kit. Ja, det är bra. Ja. Jag tror jag hörde deathljud. Det är så bra! Han är så fin! Ja. En till, mitt. Det var två. Aha. Kniven. Ja. Yes. En i mitt någonstans. Spring in det. Ja, det var någon han. I mig, Jason. Vem är sista? Sista var. Kommer jag be? Är du säker på att han är? Jag var inte helt han kan, säker. Han kan vara vatten också. Och en libba. Alla på libba. En libba, libba. Oj, oj, oj. Bara det är så fin runda. Bara Hild. Hur det såg det. Kom igen, bra Kalle. Oj, tagga honom lite där. Alltså, det är mycket att stå just nu. Han är du bäst. Du har så mycket problem. Hej Hild. Han är här. Bomb. Det här var tråkigt. Hur kan på nätet ändå. Det finns någon tjänst ansluten på den så kanske den gör det, jag vet inte. Ja, för det gör det ju. Jag ser inte donut från mitt... Jävla bra! En till mot A. Han är där. Ja. Yeah. Vad händer? Kom in, topp in, topp in. Kom upp henne. Inte han. Inte han heller. Ja, du är bra. En upp i apps. Smokar de mitt? Ska de inte upp på A-side eller vad är deras plan egentligen? Har han något att säga eller? Gör han va? Han är inte fet för fem. Slängde precis en granat. Ja. Och ingenting. Dubbel bottenflip, gubbar. Ah, no! Let's go! Oj, oj, oj. Let's go! Sista emot B. Tror jag. Ja, men fan han är CT. Det här har du. 20 sekunder. Åh! Ja. Oh, grym! Det där är snyggt! Det där är så jävla snyggt! Kastna. Down. One long. Oj, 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 vilket skott.
One CT. CT and B. King, de kan vara inne på site nu, chat. Åh, vad sjukt! Ja! Och nu är det... du bara den där som... Det var väldigt dåligt slut nu, Tomberg. Tysta, ansvarig. Det är så jävla fint! Mossen, det där är... Alltså jag ska fan kässa dig om vi träffas alltså. Vad sa du? Satan, förlåt. Nej men... Det är alltid någon som ska släppa och släppa. Henrik, Kate. Ja, det var spännande. Där nere. Oh, han sjöng det till mig. Cover honom. Fan, de låter vi. Jättebra läck. Nice läck. Vad i helvete. Den är till mate. Åh ja. Jävlar vad kul. Åh, det är hejdå. Ha det gött. Fuck god du. De rör sig på trappan mot B. Fan, vad fint det. Tur för du. Kommer han nu? Jävlar är han. Han går mid också ju. De kan ha gått mid också. Ja, men gör de det så är de döda. Åh, herregud, jag dog. Alltså var de på trappa. Jag flashar B. Ja, yes. Det behövs inte. Ni är ju bäst. Fler mot A. Vi har krossad anka. Mycket mot A-gubbar. Rota. Oh, ace. Ja då! Fucking XM, let's go!